nästa gren, gren 25, då är det herrarnas 100 meter ryggsim. Där ska vi se följande juniorer i första heatet. På bana nummer 0 från Karlstad, Johan Rydahl. Bana nummer 1 från Norrköping, Max Engström. Bana 2 från Mölndal, Tore Leander. Bana 3 från Helsingborg, Stefan Varga. Bana 4 från Södertälje, Björn Seliger. Bana 5 från Tyresö, Olle Sköld. Bana 6 från Landskrona, Hampus Svensson. Bana 7, Södertäljes Erik Brand. Bana 8 från Södertörn, Daniel Jonsson. Och på bana 9 från Stockholmspolisen, Karl Andrea Putti. OS-guldmedaljören på denna distansen, Katinka Hosso, som leder och går även upp i ledning mot 150 meter. Hosso fortsatt så glad i tält som Petra sa, OS-guldmedaljör till lika med sin kolinoral på denna distansen. En stilsmidje när hon nu kontrollerar det här loppet från start till mål. 38-94 på OS-50 ligger nu 3,2 sekunder snabbare än vad Evelyn Rast gjorde i föregående heat, som kommer att leda oss in mot finalen i afton. Katinka Hosso ifrån Union och Iron Acratics är det som tar hem den här försökssittningen, det här heatet på 200 meter medley. Och klockan den stannar på 2:10:92. The winner in last heat for this time turn leader, I am Katinka Hosso, with a time of 2:10:92.